synd om honom. Men vad kunde jag göra? De ledde ut Rysiek och frågade, vem är det där? Jag sa Rysiek. Vad annat kan jag säga? Jag hörde allting. Men vad kunde jag göra? Jag var tvungen att ange någon. Vad kunde jag ha gjort? Vad skulle jag säga? Att det inte är som de tror. Det fanns ingenting jag kunde göra, Dora. Jag ville hjälpa dig, men jag kunde inte. Det visade sig emellertid att jag inte klarade av smärtorna när den riktiga värken satt in. Jag ville, men kunde inte. Vad gör vi nu? Vad finns det att göra? Vad skulle jag göra av mitt liv? Jag tyckte bäst om djurfilmer. Kanske jag sökte svaret på frågan om vad det här livet hade haft för mening. Jag sökte men kunde inte hitta det. Inte bland människor. Bland djur brukade jag kunna hitta det.